Ja, Anton Rosengren. Två raka hemmamatcher, nu är det dags för bortamatch. Anundsjö borta. Hur går tankarna inför matchen? Nej, men det är samma sak som alltid, att man planerar hur de spelar och sen tar man an sig uppgiften precis som vilken match som helst. Har ni bra koll på dem? Ja, vi har ju inte pratat så mycket om dem än, men det kommer nog idag. Kommer vi prata lite mer om dem, hur de kommer spela. Ni har ju gått tre raka matcher nu utan att släppa in någon mål. Vad är det som gör att det går så bra för er på backlinjen? Nej, men det är att vi känner varandra ganska bra. Även om Pontus som har kommit in i Craig och även Johannes, Jocke och de som har spelat på vänsterkanten, så tycker jag att vi har fort lärt känna varandra. Och vi har en bra kemi allihopa. Så sen, det är tydligt vad vi vill med allihopa som spelar i backlinjen. Så att, men det känns riktigt bra. Det såg lite annat ut på förra säsongen då det ofta släpptes in tidiga mål. Och sen nu när seriespelet gick igång så har ni inte släppt in några alls. Alltså, har ni ändrat på någonting eller har ni bara låtit det rulla på? Nej, men det vi har pratat mycket om att bli mer aggressiva. Nu när vi spelar en som en fembackslinje, då kan man ju låta en gå lite högre upp och sätta press. Vilket vi kanske inte riktigt gjorde. Och, nej, men som sagt, nu när vi har sagt att vi ska vara mer aggressiva så har det blivit mycket bättre. Vad tror du nyckeln på lördag blir? Nej, men som vi har gjort tidigare, spela bra försvarsspel och så sen göra mål på de chanserna vi får. För det kommer vi alltid att skapa. Jag får önska stort lycka till på lördag. Tackar.